kan polisen läsa dina meddelanden? kan polisen läsa av din sökhistorik? häng kvar! välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här idag ska vi prata om teknik och om hur övervakade vi egentligen är vi börjar med meddelanden i telefon och vi börjar med den simplaste varianten, sms ett textmeddelande, ett sms, är inte krypterat och det kan med enkelhet läsas av av polisen genom hemlig avlyssning samma sak gäller för vanliga uppringda samtal, även samtal kan med enkelhet avlyssnas genom hemlig avlyssning dessutom ligger det till på det sättet att vanliga sms eller textmeddelanden och samtal registreras i master polisen kan således se din ungefärliga position när du skickade eller mottog det här smset eller ringde det här samtalet är du dessutom i rörelse och kopplar upp mot flera olika master, ja då kan polisen med en större säkerhet ange din position, iMessage till skillnad från textmeddelanden eller sms så är iMessage en krypterad tjänst, Det använder sig av datatrafik, krypterad datatrafik meddelanden som skickas via iMessage dyker inte upp i hemlig avlyssning på samma sätt som vanliga textmeddelanden gör det är det betydligt svårare för polisen att på distans avläsa meddelanden som skickas via iMessage samma sak gäller för WhatsApp, Vicker, Signal och andra krypterade chattappar som allt som oftast används av datatrafik och är krypterade tjänster. Betyder det här då att polisen inte kan läsa av den här typen utav krypterad kommunikation? Nej, det betyder det inte. Det finns fortfarande en möjlighet för polisen att avläsa den här typen utav kommunikation. Polisen har nämligen fått ett verktyg för några år sedan som heter HDA, hemlig dataavläsning. Det här verktyget ger polisen rätt och möjlighet att avläsa krypterad information. Huruvida de lyckas med det beror givetvis på krypteringen och hur långt de har kommit i att knäcka den krypteringen. Att möjligheten i och för sig finns att knäcka krypterade appar och krypterad kommunikation, ja det vet vi ju. Vi har ju sett hur det har gått med Encrochat och Sky ECC. Dessutom är det ju så att även om polisen inte lyckas avläsa meddelanden på distans genom hemlig dataavläsning så kan de komma åt informationen vid beslag. Om polisen till exempel tar en telefon i beslag så kommer de med stor sannolikhet kunna komma in i den telefonen om du använder dig av face-id eller fingeravtrycksavläsare, ja, då kan polisen till och med tvinga dig att öppna upp den här telefonen använder du dig av pin-kod så kan det ta en viss tid för polisen att ta sig in i telefonen men förr eller senare så brukar de komma in i telefonen här är det ju självklart så att ju längre eller svårare lösen man har desto svårare blir det för polisen att ta sig in i telefonen om man använder sig av en alfanumerisk kod till exempel med både siffror och bokstäver så är det ju betydligt svårare för polisen att ta sig in i en sådan telefon än vad det är om man har en PIN-kod på fyra eller sex siffror men när polisen väl har kommit in i telefonen, ja, då kan de givetvis avläsa de meddelanden som finns i telefonen oavsett om det är iMessage, WhatsApp, vickor eller signal och det här, det gäller även till viss del raderad information när det finns raderade meddelanden det är nämligen inte ovanligt att polisen kan återskapa och hitta raderade meddelanden i telefonen ibland så är den informationen dock inte fullständig det kanske saknas information om när meddelandet skickades eller togs emot och ibland så hittar man inte ens hela meddelandet men det händer med jämna mellanrum att polisen kan återskapa eller ta fram raderade meddelanden oavsett om man har raderat dem manuellt eller om man har haft inställningen att meddelandet ska försvinna efter en viss tid jag skulle vilja påstå att det till och med är ganska vanligt att jag som försvarare ser den här typen av information i våra förundersökningar. Vad gäller för andra appar? Ta webbsurf till exempel. Vad händer om man raderar sökhistoriken i en telefon? Försvinner informationen? Ja, den kan försvinna. Men det är heller inte ovanligt att polisen kan återskapa den raderade informationen. Den raderade sökhistoriken det är till exempel inte ovanligt att polisen redovisar i förundersökningar för raderad sökhistorik sökhistorik som den här telefoninnehavaren har gjort på google hur ligger det då till med videos och bilder? om man är ute på sociala medier till exempel och tittar på en video eller tittar på en bild kan den informationen återfinnas i telefonen trots att man har raderat informationen. Ibland kan polisen hitta videos som man har tittat på i telefonen. Och även om man har raderat den informationen så är det inte ovanligt att polisen hittar en thumbnail för den videon i den raderade informationen. Polisen har idag väldigt goda verktyg för att hitta saker i telefoner men också för att återskapa raderad information. Den här typen av bevisning har blivit allt viktigare och används allt oftare i brottmål det är inte alls ovanligt att vi i brottmål har ett huvudprotokoll på några hundra sidor men där vi har en protokollsbilaga på en telefontömning på flera tusen sidor det är ju så att vi avsätter spår precis överallt vi avsätter spår när vi handlar med våra bankkort vi avsätter spår så fort vi öppnar vårt bank-id vi har mängder med appar i våra telefoner som används sig utav platstjänster där man kan pinpointa vår exakta position vi har stegräknare i vår telefon som talar om hur långt vi har gått och hur högt vi har gått eller hur långt ner vi har gått där polisen då kan lista ut hur många trappor vi har tagit polisen får dessutom fler och fler verktyg vi har kamerabevakning till exempel, dels med fasta kameror på byggnader runt om i centrum och dels med kameror på drönare uppe i luften all den här informationen kan användas i ett brottmål ibland så används den bara för att visa var du har befunnit dig, på vilken plats och vid vilken tidpunkt du har befunnit dig någonstans ibland så används den här informationen för att binda dig till ett visst föremål kanske till exempel en telefon som har information eller meddelanden som i högre eller lägre grad binder dig till brottet teknisk bevisning har alltid haft stor betydelse i brottmål men förr i tiden var det vanligare att den tekniska bevisningen var ett komplement, ett komplement till den muntliga bevisningen muntlig bevisning som till exempel vittnen idag så kan den tekniska bevisningen vara den avgörande bevisningen kanske den enda bevisningen i ett brottmål vill du kolla in en video om förslag på lagförändringar som kanske kommer inom kort? ja, då rekommenderar jag att du tittar på den här videon här uppe, titta på den om du vill! tack för idag! Vi ses nästa måndag.